Hej och välkomna till BP-podden. Det är som vanligt jag, Johan Cato och Tobbe Christiansen som ska snacka med er. Passa på här innan vi drar igång och tipsa om att besöka vår samarbetspartner Monsters kanaler på Facebook och Instagram och hemsida och allting och kolla vad de har för härliga kampanjer. Skulle också uppskatta om man kommenterar och gillar våra videos och så för algoritmerna så att säga. Vi är inte så många som lyssnar på det, men det var kul om det varit lite fler. Idag så har vi celebert besök, skulle vi säga. En riktig legendar, Mr. Hardcore, CK Christian Karlsson. Välkommen. Mm. Tack så mycket. Det är ju rätt många som håller på med sporten idag som säkert kanske bara hört CK lite då och då, men inte riktigt. De har ju inget ansikte och har de lyssnat på podden så har de hört oss prata om dig och framförallt Plexi många gånger då. Men du kan väl kan du berätta lite liksom kort vem du är och hur du hittade sporten en gång för 100 år sedan? Ja, det är jäkligt länge sedan så minnet är inte så bra, men jag skaffade mig en hund där. Det var inte min första hund utan det var en amerikansk pitbull terrier där från en bekant. Och man läste lite om weightbull och det var lite träffar lite här och var och lite så weightbull, ja men pitbull-träffar där man drog lite saker och sen det fanns ju i Finland fanns det ju en organisation som hette Satu som hade någon så här europeisk mästerskap i weightpull eller så vi samarbetade lite med dem när vi drog igång från början och det var väl några år, typ höjdpunkten var att åka till Finland och tävla på deras tävling. Och sen växte ju intresset här i Sverige och det kom fler och fler och vi började väl organisera oss och till slut så var det väl det som det går ju väldigt snabbt den här historien men Vi kan nej men återkoppla tillbaka sen. Ja. ja nej men det började ju med att man hade ett liksom allmänt hundintresse och gillade att träna hund och tyckte att dra saker var bra och kul för hunden och det skapar ju det låg i tiden då. Det var många som hade från början så var det ju liksom en lite så här pitbull, amerikansk bulldog-sport och lite de här SKK-raserna var ju liksom inte där vi ville ha egentligen i början utan vi ville ju ha någonting som var för våra hundar som inte fick vara med någon annanstans. Det var liksom lite det första där men sen såg man väl vad ska man säga, fördelarna med att vara flera så sedermera kom det in diverse olika hundraser som jag tycker är bra, absolut. Ja. Men det är därför det blev Swedish Working Bulldog Association. Var det liksom det som var grunden lite då att man ville ha egentligen amerikansk pitbull terrier och amerikansk bulldog? Ja, men det var nog lite så här grund liksom i den begynnelsen så var det ju jag tror vi hade någonting så här första Working Bulldog Sweden. Det var något sånt vi startade någon så här någon spray-sida först. Det var någon sån Working Bulldog Sweden som var det han Paul som hade han och Satti som gjorde en logo så skrev han själv det där Swedish Working Bulldog Association så följde väl på det tror jag att det vart. Och sen ritades logon om en gång vet jag där också i starten av någon amerikansk bulldog-kille som heter Andreas från Göteborg där. Jag vet inte om han är kvar i men det är 100 år sedan. Ja, men precis. Han hade väl de här vad fasen hette det? American Bulldog Club Sweden eller något sånt. Ja. För vi pratar vi typ 2000, alltså tidigt 2000-tal här. 2002. Ja, Där någonstans. jag tror att det var 22 år sedan fick upp det minne igår sedan han föddes så det borde vara någonstans 22, 02, 03, 04 där någonstans. Ja, precis. Så jag tror. Så det var ju lite
ja, det fanns ju inget. Nej. Ja, men då var ni inte välkomna någonstans egentligen på brukshundsklubbar eller någonting på den tiden, va? Nej, Nej. i princip inte. Man fick väl gå kanske någon så här valpkurs. Det var väl där på sin höjd som man var välkommen på. Egentligen där och då. Precis. För det var ju, ja, jag kommer ihåg, men du var med i Karlavagnen också någon gång senare. Det var samma historia som det var här nu nyligen med rasförbud och sådär. Men det var nog, kan det ha varit 2012 eller någonting kanske? 13 där någonstans. Ja. Då var det ju. Men det var ju så. Jag vet hur det var här i Halmstad. Det var ju hopplöst att komma in för du hade någonting. Du kom inte ens in med staffel liksom. Så, Nej. ja. Ja, det var ju lite Ja, så var galet. det. Ja. Men, Det var lite ja. det på den här tiden var det. Ja. Men hur Där är kom det det sig att det kanske blev en pitbull för dig då? Vad hade du för någonting innan? Eller är uppvuxen med hund kanske? Nej, vi har ingen hund i familjen, utan det har nog bara varit att man varit lite fascinerad av hundar som man... Min första hund var en blandning mellan pitbull och amstaff. Alltså det var det som kallas för pitbull på den tiden. Ja. Eller så det var ju liksom, det fanns inte så jättemycket att få tag i annat. Det var väldigt begränsat utbud, utan det var ju de här sydafrikanska hundarna som kom in och sen var det ju den där amstaffen Maggie eller vad hon hette som de gjorde någon parning med och sen har det ju liksom större delen av basen på den tiden härstammar ju därifrån på ett eller annat sätt. Gjorde det. Så det var min första hund som hette Freja. Okej. Då var jag nog kanske 19, så det är ju 26 år sedan, 27 år sedan. Den Ja. första som åkte hämta på Hisingen i Göteborg där. Faktiskt. Och redan på den tiden så hade ju den hunden där, Bob var ju lite sån här omtalad hund. Han hade väl dragit någon Volvo på någon stadion där i Göteborg och han var importerad från Sydafrika där med sin ägare där. Okej. Så det fanns ju ändå lite... Vad fan var det han gubben hette som plockade in dem från Sydafrika? Står helt still nu i min skalle. Ja, jag försökte också komma på vad han hette, men jag kommer ihåg hundarna. Det var ju Zelda, Warlock och något mer. Bob, Zelda, Warlock. Det var väl 300 han tog med sig, men jag kommer faktiskt inte ihåg vad han hette. Nej. Gösta Var hette han. det Gösta. någon som hette Bahati? Ja, båda. Men jag tror han hette Gösta, jag tror Ja. jag tror han kom Gösta tillbaka hette till gubben. Sverige senare och var med lite i det här amerikanska bulldog-folks. De hade ju någon liten sån här tävlingsklubb för sig själva också. Jag tror jag träffade honom på det var någon tävling när vi var i Göteborg när vi hade kört SM något år. Jag tror det var då det regnade så jäkla dant, eller om det var något år efter. Då var det någon sån här amerikansk bulldog tävling dagen efter. Och då var det ju den här klubben som Andreas och de hade och det fanns ju, jag kommer inte ihåg vad fasen hette. Ja, det var ju något förbund som hette något sånt. Ja. Det fanns ju två amerikanska weightbull-förbund. Ena var ju UPF och det andra hette ju någonting med APA. APA, ja. Någon sån tävling var det dagen efter. Då vet jag att han var där. Okej. Ja, men det var 2006 var väl det här jävla regn-SM:et. Har vi väl kommit fram till. I alla fall med Svenne snackade om det. Ja. Ja. Ja, men det var ju verkligen... Ja, på den tiden hade jag ingen koll alls på pitbull och så, men det var ju... Det är rätt spännande hur det... Utbudet är väl inte gigantiskt idag heller, men det är ganska intressant att det ändå fanns så lite och jag tycker det är signifikativt på något sätt att du kommer ihåg hundarnas namn. Du kommer inte ihåg ägarna. Nej, men det vart väl så här, det blåste upp ganska mycket med de där pitbull amstaff-blandningarna på den där tiden i Göteborg och någon hund vart skjuten på öppen gata och det var ju lite
lite kaos där, men sen kom det väl in lite, det var väl lite folk som importerade lite vettiga linjer och sådär och lite bra hundar och jag tror många av dem, jag har ingen aning om vad det är för de här pitbullarna som tävlar i Sverige idag, vad det är för linjer, men jag tror ju att det ändå är lite kvalitetshundar i grund och botten sådär. Ja, men Sen det är ska det jag tro. det där man ser på stan idag, de här blåa Ja. pitbullarna som ser ut som muffins. Det är Mm. ju, det är ju inget som heter pitbull på den tiden jag höll Nej. på med hundar i alla fall. Nej, det har ju, ja precis, det har debatterat ganska mycket vad som är pitbull och vad som bara kallas det så att säga. Ja, Faktiskt. Och det är ju jänkarnas fel för att de kallar allting som är bullras eller bullliknande för pitbull liksom. Mm. Så ställer det till det. Ja. Ja. Men testade du någon typ av waypull med Freja då? nej, Nej. det gjorde jag inte. Jag tror jag provade någon gång så här, dra någon flaska eller någonting med henne med någon sele hemma på gräsmattan och sådär, men ja, det var ju första hunden. Jag har aldrig liksom, tränade ju inte med henne på något sätt, utan det var ju bara typ en så här en hund, en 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 polare. kelgris Ja, men precis. Ja. som drog i kopplet och skällde Ja. på andra hundar. Det var väl typ Ja. Ja. en obegåvad första hundsägare Ja. som till nästa hund insåg att man behövde träna lite hunden för att Ja. få en hund som man ville gå ut och gå med i sammanhang. Ja, och jag menar, det var inte vilken hund som helst det blev sen. Plexi Ja. är ju i vår värld i alla fall liksom en av de här absolut största legendarerna jag kommer inte ihåg så mycket av vad jag har sett henne egentligen, men jag har ju letat mycket bilder och så här. Det finns tyvärr inte så mycket bilder och filmer på henne, men jag har ju hört från väldigt många, framförallt när det gäller liksom att henne hade du ju tränat med, inte bara waypull, utan det var tränade ganska mycket lydnad också om jag förstår det rätt. Ja. Jo, men det får man säga att hon var ju väldigt lättlärd hund från första början med väldigt mycket driv och väldigt mycket väldigt alltså, mentalt stark men samtidigt också väldigt mjuk. En bra hund. För waypull man kunde ställa lite krav på när hon var väldigt lätt motiverad och sen var ju väldigt vältränad både lydnadsmässigt och jag tränar ju jättehårt med mina hundar. Det var ju mitt liv där man tränar hundar hårt. Jag tränade ju lika mycket som dem, eller jag gick ju ut och gick i timmar med mina hundar och jag satt ju inte och käkade chips och gick ut och tränade lite med dem för att det skulle vara en aktivering, utan jag motionerade i mina hundar regelbundet och de var ju vältränade och hade låg fettprocent, käkade bra mat och levde som atleter. Och de tränade mycket lydnad och jag använde mycket liksom lek i lydnaden eller mycket motion i lydnaden. Det kombinerar ju mycket med liksom bolllek, men jag använder ju inte. Jag tror man ser många idag köra mycket flörtboll och sånt och jag var nog mer det där som ville tona ner. Skulle jag ha hållit på med sånt med henne skulle hon blivit rabiat liksom. För henne fick man ju mer jobba för att vara lugn och ha mer kontrollerad lek med. Hon har ett sånt driv i sig. Ja. Men gick du några kurser och sådär, eller är du helt självlärd liksom när det gäller hundträningen, eller vad? Nej, jag gick ju jag gick någon valpkurs där med henne från första början. Och det gick ju någon så här, det fanns, jag vet inte om det finns fortfarande, det var så här IMMA, individuellt motiverande, lite, ja men man bara förstärker beteendet eller sådär. Och det var jättebra inlärning, absolut. Sen började jag träffa på en äldre herre som hade jobbat lite i FN med sina chefer och sådär. Och han var ju duktig med det.
Så vi tränade ju mycket tillsammans. Han hade ju en Amstaff där också, så det var ju mycket, ja, men mycket lydnadsträning och lite mer ledarskapsträning. På den tiden så pratade man mycket om ledarskap i alla fall. Det kom ju lite med Cesar Millan och allt det här senare. Sen jag vet inte alls hur man ställer sig till det i dagens hund-Sverige och så. Men det var mycket ledarskap. Ja, förstärka sin roll som flockledare. Ja. Nej, men så jag har ju träffat olika hundtränare och tränat lite med Irene någon gång. Och jag har tränat lite med, ja, nej men Sivert tränar man lite med också. Han var ju inte dålig på hundar han heller. Även fast han var nere på Waitbull där så kunde han mycket om hundar. Och Isabelle kunde ju väldigt mycket om hundar när man träffade på henne. Och, så man hade ju ett utbyte liksom av alla de här man har träffat på vägen. Precis. Och tränat i miljöer med folk som gillar att träna sina hundar. Man tittar på vad andra gör och försöker forma sin egen hund. Och även liksom innan vår förening så försökte vi liksom hålla lydnaden som en del av träningen. Att det liksom var inte... Alltså om man vill se på hur vi ville utveckla sporten i Sverige så var det till mer lydnadsbaserad träning och tävlingsform än kanske en del andra länder hade sin kanske mera, vad ska man säga, lite mer prey drive inspirerad träning med hundar som hoppar och studsar. Så vi vill ju skapa en sport som på något sätt var respekterad i övriga hundsverige och också godkänd med veterinärer och sånt. Jag tror inte det hade sett så bra ut om man hade stått och bankat björkerusker framför hunden och försöka få den att dra. Eller det var nog svårt som det är att få sporten lite så legitim. Det var ju väldigt mycket kritik i början. Det hänger ju kvar ganska mycket fortfarande. Ja, precis. Jag tänkte säga det. Det är liksom, ja. Jo, det kommer det nog alltid göra. Ja. Hänger ihop lite med hundraserna också. Alltså det kommer gå i vågor när det kommer vara drev för att det är farliga hundar och det är farlig träning och så vidare. Liksom. Men jag är helt säker på det fokuset. Att få in lydnaden som en mycket större del i det. Alltså, man har ju regelverket på EVPL som hjälper till. Men jag tror att det krävs också att man ute i landet faktiskt har det som fokus lite i sin träning. Ja, det är basen. Ja. I grund och botten vill man att hunden ska göra som man säger även när den ska dra. Det är klart att man kan ha en hund som bara vill dra, men det är alltid bra att kunna styra när den drar också. Man vill ju kanske inte ha en hund som drar runt på en dygnet runt, utan kan kanalisera till man ska dra saker. Precis. Ja, det är betydligt smidigare liksom. Faktiskt. Men hur mycket tränade du med Plexi? Och så hade du ju både Turbo och Brock också. Eller Brock. Ja. Nej, det var väl alltså man gick ju som regel varje dag minst en timme så där morgonpromenad eller nästan en timme på kvällen eller 2. Och då var det oftast kanske man körde någon dragweight varannan dag. Man kanske vissa dagar cyklade man. Var det sommar kanske man gick upp och simmade med hundarna så de fick man kasta boll på gräsmatta eller väldigt mycket liksom. Så man gick upp en timme om dagen och gjorde något, men även liksom var ju promenaderna var ju långa och man bodde bra på den tiden så man hade skogen precis utanför dörren så. Ja. Så det var ju mycket promenader och mycket träning. Men det syntes ju på dem. Ja. Plex är ju fortfarande en av de absolut läckraste hundarna jag sett. Så, ja. Ja, vad fin. Ja, men det var ju roligt. Alltså, det var ju, fan du vet, man var i Yxbacken så tog man fyrhjulingen och blåste upp för backen är full kareta. Det var ju knappt man kunde alltså köra ifrån dem. Det är ju roligt. Och du kan tänka njutningen där i familjebacken upp när de kunde springa och de bara springer jämt och de vill springa ännu snabbare. Det var ju otroligt vältränade och jag tror nog att om det skulle finnas någon sån här måttstock som i
Crossfit och typ Ja. världens mest vältränade hundar, så tror jag nog att man utan större överdrift skulle nog kunna säga att jag har nog fan nästan haft världens mest vältränade hundar. Ja, Mm. ja, men det tror jag. Det kan vi nog skriva under på. Det är... Mm. Ja, men jag menar Plexi ligger ju fortfarande högt i poängligan. Ja, men tänk Efter också alla att dessa år. det var ganska många år innan vi började med poängräkningen också, så Precis. han har fått tillgodose sig det där också. Så. Och det har Ja, väl kommit precis. till, de här bonuspoängen för vinst har väl kommit till efter också. Liksom, ja, så att det var fan så mycket svårare att få poäng. Ja. Alltså så på den tiden, jag vet inte, jag har ju inte jättemycket koll. Man kollar ibland någonting, men på den tiden kunde det vara en 10-15 hundar i en klass. Och det var väldigt hög konkurrens, väldigt många duktiga hundar som man liksom, hade man en mindre bra dag så kanske man inte vann. Eller? Nej, men precis. Du hade väl några dueller med Saffran, va? Ja, det var så länge sedan. Anders från Göteborg. Jag tror nog aldrig att jag tror att Plexi var en gång som man inte har vunnit. Jag kanske är fel. Och då var det väl Kikki D, tror jag, en tävling. Och jag kanske har fel, men jag tror inte att det var någon annan hund i hennes viktklass som någonsin slog henne i pound for pound. Jag tror inte det, men det kan vara fel. Det kan vara någon gång där, något sista året kan det ha varit. Men det är väldigt få faktiskt. Ja. Det kan vi ju lugnt säga. Fruktansvärt bra. Men kände du att det var stor skillnad med Brocco och Turbo i att träna dem jämfört med Plexi då? Ja, hon var ju mycket, alltså, hon var ju lugnare och hårdare och mer. Hon hade liksom bättre mentalitet för att träna. De var lite mjuka båda de där två. Snälla och mjuka, och Turbo varit lite ängslig och orolig och flänger lite till höger och lite till vänster, och då kan man ju liksom träna hur mycket som helst, men vissa grejer är svårt. När det börjar liksom att gå lite dåligt, det är svårt att få rätt sida på det. Så man inte han absolut, om man tittar bara på resultat så kunde han ju vinna någon tävling och resultatmässigt såg det bra ut, men det var ju inte så där tillfredsställande att tävla med honom, eftersom att han varit så uppstressad när det började bli lite tungt och så där. Så det var inte som att tävla med Plexi, det var ju mer som en uppvisning, mer som man visste ju att de skulle sätta alla drag, eller det är klart att den inte missade något drag, men min motto var väl nästan att man inte skulle dra mer än nödvändigt, utan man gjorde det som krävdes hela tiden, och man försökte inte att bevisa mer och gå in och dra extra drag, utan man försökte liksom spara på, göra det nödvändiga för att ja, få ut det bästa av henne. Ja. Ja. Men det var ju, alltså, jag kommer ihåg Brocco och Turbo kommer jag ihåg mer. Och Turbo, som sagt, det var ju från sida till sida lite ängslig när det blev tungt. Och Brock kommer jag ihåg som det var ju ett muskelknippe, verkligen liksom. Så att, ja, som du säger, du hade nog några av världens mest vältränade hundar. Det tvivlar jag inte en sekund på faktiskt. Men just det också, det känns som att de var liksom allmänt tränade. Det var inte bara att de var starka på att dra, utan de var liksom, ja, men lite som CrossFit. Allround. Jo, ja, men de var ju duktiga på det mesta så där. De var ju ja, men de var ju liksom, ska man säga, lydiga sällskapshundar som det fanns lite arbetskapacitet i. De gillar ju att jobba, de älskar att springa efter bollar och jobba för att få den där bollen. Och man var ju ute med hundarna hela tiden och tränade mycket med kasta en boll, den hunden skulle springa, de två skulle ligga, den skulle hämta den. Att man liksom jobbar hela tiden med hundarna i grupp och styrde och ställde och platslade mitt i kastandet. Och det var ju mycket träning, och jag gillade det där, tyckte det var kul.
och utmana liksom det här. Pitbulls kan inte. Och jag hade ju mina hundar i princip. Jag hade ju i princip aldrig koppel på dem. Men Nej. det var Men- sällan de mötte upp andra hundar. Ja. Nej, men det är ju det. Det här med träningsmängden. Alltså du hade ju en galen träningsmängd. Och det är inte många idag som är överhuvudtaget i närheten. Jag är väl lite sådär av åsikten att många tränar alldeles för lite. Men ja. Det är väl en impopulär åsikt, men ja. Ja. Fast man hade ju ett ganska roligt gäng också där många gillade att träna. Och man hade ju fantastiskt bra ställen som Yxbacken, ut och gå hundarna och gå upp för Yxbacken och värma upp, och så körde man lite vagn eller ja, man hittade ju liksom på lite där kring eller motionera i grupp. Det var ju mycket att man hade liksom det var ju en del av livet, en gemenskap, att man hade ett gäng kompisar som man gick och snackade med och man hjälpte varandra att träna hundar och ja, man hade ju allmänt kul. Det var ju ett högt socialt värde där man höll på med. Det var ingen enmansshow egentligen, utan i Norrköping var vi ett ganska stort gäng med folk som tränade och träffades, så hade man inte haft den där draghjälpen så kanske man inte hade tyckt det var lika kul, eller man kanske inte ens hade tävlat så många gånger. Nej, precis. Det är ju gemenskapen som gör att man tycker det är kul. Ja. Så Det är- roligt är det inte att lägga en hel helg på att sätta sig och packa en bil full med skit och åka till andra sidan Sverige eller till Finland eller lägga halva hushållskassan på Nej, eller 300. hur? Nej, men så är det ju. Det är ju gemenskapen som jag tror gör det mycket värde. Och sen, Men ni hade ju sjukt många bra hundar, Norrköpingsgruppen. ja, det var många. Ja. Det är kul även att det lever vidare lite med PL8 och ja, det är väl hon som är aktiv fortfarande från Norrköping. Det är väl inte så många. Ja, det är väl hon som är aktiv fortfarande från den tiden liksom. Det värsta med att fara iväg när man ska prata, det är svårt att hålla sig till. Det finns ju mycket. Det finns mycket att prata om ju. Det är liksom så här lång historia. Det är ganska länge sedan, men det är sjukt många år sedan egentligen när man liksom började, innan det liksom tog fart egentligen också. Sen. Ja. Men det är lite häftigt. Jag kollade upp här och såg, du slutade ju tävla 2011. Och jag menar, får man ju inse, det är ju 13 år sedan. Det är ju det är helt stört. Faktiskt. Men sen var du kvar. Du var kvar i sporten något eller några år till, va? Lite smått som ordförande eller så? Eller var det? Jag var nog kvar det året, tror jag. Ja. Det måste vara sista sommarkampen det året, tror jag. Ja. Ja, det kanske, ja, precis. Det var min första sommarkamp. Det är därför man inte... Jag vet, ja, men det var där och hälsade på sen någon gång, något år senare också. Jag kommer ihåg din farsa i alla fall, när han var och grillade där. Liksom. Men... Åren går ju. Fan, det känns inte som det är så länge sedan, men det är ju alltså väldigt jäkla många år sedan. Ja, men verkligen. Men du har liksom inte haft något sug efter det att Plexi försvann, att du var sugen på hund igen, eller är det? Nej. Aldrig faktiskt. Nej. Jag vet att det tar för mycket tid och nu gör man ju annat. Och jag är lite så här, allt eller inget. Det går inte så här att hålla på lite, utan allt man gör blir väldigt mycket. Ja, men precis. Det finns liksom inget utrymme för att göra någonting, för det går inte bara. Jag skulle inte bara kunna köpa en hund och klappa den när jag kommer hem från jobbet, utan dels jobbar man ju ganska mycket och så det. Men jag är farsan och morsan har ju hund, så man de har det. Ja. Och då får du lite hud i alla fall, eller på att säga, lite hår på dig och hundkänsla liksom sådär. Men jag menar barn och familj och du tränar själv och alltså det springer ju på snabbt liksom. Jo, men det gör det. Men jag är katt, vet du, eller? Ja.
Ja, de går ju att träna dem med faktiskt. Det är lite Ja, svårare dock. ja det är inte mycket att träna. Hon är inne några minuter om dagen och äter, sen är det ut. Så. Okej. Det är Ja, inte mycket. men du, jag tänkte, för det är så här lite smårolig sak. När började ni, när fick ni liksom tag i Yxbacken? För det var ju en helt magisk plats på så många olika anledningar liksom. Ja, alltså egentligen så var det ju nog ganska tidigt. Det var nog egentligen, vi hade ju något SM i Norrköping ett år som var i samband med den där Augustifesten. Vilket år minns jag inte. Nej. Men där någonstans kring så hade vi ju, då hade Daniel Atterhagen, han tränade ju lite hos oss i början där. Ja, Och sen, vi hade ju någon så här Vicious and Hardcore Bootcamp eller något sånt. Det var nog okej. liksom lite innan liksom SVB och Ja, det liksom tog form. Det fanns nog liksom ingen riktigt, kanske fanns, jag kommer fan inte ihåg. nej. Men det är sjukt länge sedan i alla fall. Och då, Ja. då började vi liksom hänga lite där i Yxbacken och kom i kontakt med han som jobbade där, Leif hette han. Ja, Han bodde ju där i stugan. okej. Eh, och där någonstans så växte det ju liksom den här, det fanns ingen aktivitet där på somrarna, så de uppskattade ju att vi var där och såg till det lite. Mm. Så fick ju vi tillstånd att bygga bana. Vi fick lite mark och gjorde ordning den och Mm. anlade en bana där, och så var det lite räls och sommarkamp vart ju några gånger där och ganska många gånger egentligen. Jag vet inte hur många gånger, men Nej, det har jag dålig koll på också, men det var ju the place to be på sommaren liksom. ja. Verkligen. Mm. Jo, men vi hade ju det. Jag tror vi hade väl i Halmstad någon gång innan med där. När Okej. Anna Sanselreino Ja, och Kristoffer och Halmstadgruppen arrangerar ju. Det var ju deras liksom. Det var också lite place to be en gång i Halmstad där. De hade ju någon fin gräsplätt ute ja, precis. någonstans där i skogen som faktiskt var jättefint, och jättefin en skog och ute att Ja, gå i. Så det är också en jäkla ja, ställe. precis. Ute på ön heter det i Halmstad där. Ja, Det är stämmer. ju ett fantastiskt fint ställe faktiskt. Ja, De hade där också. De fick ju inte ja. bygga något tak eller så. Nej, så var det. Det var lite synd där faktiskt, men det var ju, ja. Nej, så det är ju, Ja. men som sagt, det är många år sedan, men jag tänker lite på själva wavepull-träningen. Eh, Mm. Hade du någon speciell, alltså i början kan jag tänka mig det var lite trial and error, men hade du liksom någon speciell plan liksom med hur du la upp själva träningen utöver att ha vältränade hundar? Jag vet inte, jag tror egentligen inte att jag inte har haft så mycket filosofier eller så här, vad ska man säga, jag, jag har väl nog aldrig varit så mycket av en teoretiker. Som Seivert har ju sina teorier och så på sitt sätt, och jag har aldrig riktigt tänkt så, utan jag har mer tänkt att, eh, att förutsättningen för hur bra hunden ska prestera är ju deras fysiska kapacitet. Mm. Och drivkraften är att hunden ska göra som du vill, alltså röra vikten framåt ska ju vara på en order av du gör Mm. den. Och det som ska få hunden att vilja göra som du säger eller vill, det är att den får en belöning för det. Mm. Det har väl alltid varit min filosofi egentligen, att man jobbar med både belöning och ja, men att de vill, att man fysiskt tränar den, och sen att man tränar hunden på ett bra sätt, att man lär sig att man inte pressar hunden för hårt liksom, eller att man tränar någon form av liksom realistisk träning. Och det är lätt att tro att man kör hunden till failure hela tiden. Mm.
en hund fattar ju inte det. Så du kan ju som, när du ligger och kör bänkpress, då kan ju du veta det typ så här att nu ska jag göra en 8 och nästa set så ska jag öka vikten och då ska jag göra 6 rep och nästa set så ska jag köra 4 reps och öka vikten och sen gör jag 4 forced repetitioner när kompisen hjälper att lyfta upp stången så håller det bara negativt. Du kan ju manipulera det där, men hunden kommer ju aldrig fatta det där. Nej, Den fattar ju inte om du puttar på lite eller om du håller emot. precis. Så där tror jag bara liksom är en teori och det är någonting som man kan leka med när man tränar. Så absolut så har man gjort det, framförallt i och med kanske att jag har tränat med att stå bakom hunden. Mm. Då har jag kunnat liksom så här läsa hunden för att få ut maximalt av hunden när den drar. Mm. Att bromsa vagnen kanske. Mm. Men samtidigt så ser jag att nu börjar hon tycka det blir tungt. Då kan jag ändå ge lite släpp så att hon aldrig hann ge upp, utan jag kunde ändå bygga, vad ska man säga? Jag tror det gäller att bygga upp en övertygelse i hunden att den litar på att man sätter den inte framför en uppgift som du inte klarar av, utan jag tror liksom varje gång hunden misslyckas så är det inte bra. Precis. Att man måste jobba för att hunden alltid ska lyckas. Ja. Men det är som du säger, när man själv tränar så kan man, alltså, jag kommer direkt från träningen idag och missade liksom en snatch. Och jag visste ju direkt varför jag missade. Och kunde gå vila 10 sekunder och sen så sätta den på samma vikt utan några problem. För att jag förstod varför det inte gick. Men hunden förstår ju inte. De får ju bara ett nederlag. En gång kanske inte, en gång kanske ingen gång, men händer det för ofta så ger de ju upp till slut och så tappar tron på att de kan göra det liksom. Så jag tror att det är helt rätt väg att gå, att inte sätta dem i en omöjlig situation, så att säga. Sen är det ju sådär, det är ju tävling liksom, och man kan ju, ja men man kanske vill spela spelet och gå med på den där vikten och då så ser man kanske, ja men fan hunden kommer ju aldrig klara det här, men då kan man ju ta den där lilla putten så att hunden verkligen tror att den klarar det, för den fattar ju inte det att den har fått lite hjälp. Det är ju inget som den listar ut. Nej, precis. Den tror ju i sitt huvud att den har lyckats, folk applåderar och husse är väl kanske inte så glad som hon skulle varit om hon faktiskt hade klarat det bra, för hundar är inte dummare än så. De vet ju när man är besviken eller när man känner att det inte gick bra, eller man ibland kanske var missnöjd med att man tyckte att hunden inte uppförde sig som man förväntade sig och att den lyssnade inte på vad man sa och den tappade väl sinningen. Men det vet jag, som jag tyckte var bra om man körde mycket, det var ju att man hade liksom tränat mycket lydnad vid vagnen. Att man kunde ändå säga att många gånger kanske man kommer till ett läge att hunden inte drar och man tappar liksom där den står och stampar och den vill gå lite fram och lite bak, fram och bak och tappar intresset, att man liksom ändå har det, att man kan börja om från början. Sitt, ligg, att man bygger upp hunden igen, att man får den att läggas ner och kan säga bra jobbat eller stå bra, och sen så kan man ändå liksom vända på det där mentala hunden, att från att stå där och känna att man är världens sämsta som hund kanske då, så kan man ändå vända på det där och säga sitt, bra, och sen så kan man liksom kanske få ett nytt försök till, och det vet jag, det har funkat för mig så många gånger med hundar att man har haft chansen att kunna starta om hunden bara genom att kunna säga till hunden, eller typ om man sätter ner bra och lugna ner, ta 10 sekunder, lugna ner det. Och sen, jag tror inte en hund som är ängslig och i affekt ska man ju varken berömma eller få pressa på och lyckas. Jag tror det är liksom nästan att man berömmer ju det där beteendet av att hunden står där och stoppar jämfota och blir orolig. Då är det nog mer att man stannar av, sätter ner, lugnar ner det, börjar om från början. Och det vet jag, det har funkat för mig många gånger. Det låter ju jäkligt vettigt. Det är en jävligt skön grund att ha att falla tillbaka på. När det börjar liksom tuffa till sig. Just det att du vet att du har en hund som stannar kvar i starten och som du faktiskt kan kontrollera och liksom i värsta fall få ner lite
ja, men få den att tagga ner lite liksom. Ja. Ja, men absolut. Det tror jag. Mm. Jag vill Sen sannolikt... har man ju alla är ju olika som individer. Mm. Ja. Jag är ganska tystlåten. Jag är inte någon så här som springer och sjunger i falsett till mina hundar, utan jag säger till dem vad jag vill att de ska göra, och sen säger jag bra och sen klapp i sidan. Så när jag har ju inte alltid varit någon så här, men vad bra jobbat, du är duktig. Men en del har ju den personligheten. Ja. Jag är inte där. Ja. Jag har aldrig varit så här asglad över att jag vinner. Nej. Men jag blir besviken när jag inte vinner. Så för mig är det liksom så här, ja. Ja. Men jag tänker att det känner ju hundarna igen också. De läser ju av det där. De märker ju när du är nöjd ändå. Alltså även om du inte går upp i falsett. Så att säga. Nej, så är det ju absolut. Och sen är det, alltså man är ju, även att man tävlade väldigt mycket, så var man ju faktiskt fruktansvärt nervös alltså. Och det tror jag hundarna känner av också. Jag tror inte någon kan säga att man inte är nervös när man går fram, för det hänger ju egentligen inte på vad du gör så jävla mycket. Det är klart att det gör vad du gör vid vagnen, men det är hunden som ska göra den där prestationen. Och då är det du som är förare nervös, och det är klart att då är det klart att hunden också blir lite ängslig. Klart. Och jag kan säga att jag var alltid nervös när jag tävlade. Jo, men det är bra att ha den där lilla edgen. Just att man inte är för säker, utan man har lite nervositet. Ja. Då jag kom på mig själv flera gånger med skill att jag var lite för slapp, laid back. Och nej, det funkar bättre nog att ha en liten edge så. Sen är det ju som sagt, det är alltid skönt det här, just att man har den här jävla grunden. Alltså lydnadsgrunden eller vad man nu ska säga. Det gör ju saker och ting så mycket lättare. Det är mindre saker att vara nervös över. Jo, det är det. Ja. Absolut. Framförallt är att man känner, tror jag, att som du säger, att man kan starta om. För hundarna är ändå från träningen ganska vana vid att göra flera drag och flera försök och sådär. Och de förstår ju inte att de har 60 sekunder och det är varning hit. Det fattar de inte. Utan kan man då på avstånd egentligen starta om med hjälp av lydnaden, så det ser man ju jätteofta hundar som har misslyckats. Jag kan ju ta ett exempel då, och nu blir det väl liv i luckan igen. Men ta Basse och Svenne som exempel. Basse är ju en hund som när han går upp i varv, han tjänar jättemycket på en omstart. Och han gör kalasomstarter varenda jävla gång, den hunden. Så just att du kan få den här lilla tiden eller så och lugna ner hunden och sen köra en omstart. Nej, så Basse, jag har reflekterat över många gånger att han är så jävla bra när Svenna får lugna ner honom. Det finns ganska många hundar historiskt. Jag tänker Hugo med Fredrik i Jönköping var också samma sak. Fick alltid, så fort han fick en tangle fick han gå tillbaka och då drog i Hugo 99% av gångerna. Så att... Kiki. Ja. Kiki var ju, jag menar det kom ju till och med till en regel där. Just att man inte fick ta på sig för mycket tid vid omstart och grejer. Och det är så jävla löjligt. För det är så många regler som har kommit till bara för att komma åt vissa människor och vissa hundar. Och, så men hur inblandad har du varit, Christian, i regelverket genom åren? Allt typ. Ja. Nej, men alltså jag kommer inte ihåg riktigt vart vi översatte de första reglerna ifrån, men jag har ju alltid varit involverad i reglerna. Och någonstans efter SM i Göteborg där, då började det komma det här UPF och då började man ju liksom titta på de regelverken, och sen så försökte vi ju anpassa det för Sverige för att få det mer men lite mer kanske lydnadsbaserat än att man jobbar med, i många av de där reglerna så var det ju baiting och
vi ville ju få det att det skulle vara lite klassport, att man lämnar hunden och gick över linjen. Och, ja. Sen kanske det varit bra och dåligt vissa saker, men från början så var det nog jag och Diego som satt mycket med reglerna och översatte. Och de första året, andra... Sen var det väl nog jag och Svenne som körde den där biten tillsammans med något litet, vi hade ju något lite så här råd med de andra länderna som var med. Det var ju Danmark och Finland. Och så ändrade man ju, anpassade reglerna efter, liksom lite efter varje år. Och det var, Har jag fel för mig, Christian? Eller var det ett möte med EBPL-ombuden efter EM varje år? Ett år var det så, och det var nog i Halmstad, det var nog den gången. Och någon gång så vet jag att jag och Svenne åkte Finland-Sverige. Ja, det berättade du Svenne om, att ni hade ett möte på, ni åkte fram och tillbaka på färjan bara. Ja. Det blir ju stor skillnad när man kan sitta så mellan 8, 12 eller 16 ögon, eller hur många man nu än är, att faktiskt diskutera det. Det var ju alltid det var så jävla stressat bara hinna få med. Först man tävlade under och sköt sekretariat, sen skulle man sätta sig ner. Man var ju helt... Ja. Men idag hade man nog suttit i någon så här Zoom-möten säkert och kunnat reda ut det. Men man gjorde lite så här motioner på årsmötet, så gjorde man motioner om regeländringar. Och sen så tog man ju upp dem i det här rådet. Och så på den tiden så, vi hade väl gjort, liksom alla länder var ju med och gjorde reglerna egentligen. Och det var ju lite från basen, var ju från, ja, om det var APA, fast vi anpassade efter våra lite grann hur det ser ut här. Och sen hade vi helt annat, det var ju liksom, man hade veterinärer och grejer, så vi var ju därför man var tvungen att jobba lite med tider och grejer och få lite mer fart och jobba liksom effektivisera tävlingarna, för det kunde ju kosta en hel evighet i pengar bara att stå och titta på en vagn som stod still. Så vi hade ju en ganska effektiv organisation där under några år, som väldigt många var delaktiga och så till att det flöt väldigt, väldigt bra. Faktiskt. Ja, men det var ju bra. Mycket fokus på det och få en effektiv tävling. Under många år där, när vi började, Tobbe, där 10, 11, 12, 13 så att säga. Det var ju väldigt fokus på det. Det kom ju alltid in så här motioner om regeländringar, så tog man ju upp det på årsmötet och sen så röstade vi fram nu i SVB och att vi skulle göra någon regelförändring. Då tog vi med det i rådet och sen så röstade man ju igenom beslutet där, så det var ju regeländringarna var ju alltid förankrade först i Sverige till exempel då, och sen så i den organisationen, och det var väl inte alltid så lätt alla gånger. Och, nej, det kan vara tungrot där. Riktigt tungrot kan det vara. Ja. Jag vet inte hur reglerna ser ut idag, hur reviderar de efter alla år. Det har säkert blivit en och annan regel som har kommit till. Ja, och sen är det saker som har ramlat bort mystiskt och konstigt och då. Så att så det har kommit till en hel del. Men grunderna är de samma. Ja. Det är ju detaljer som har förändrats, kan man säga. Ja. Så... Och mycket av de här grejerna är ju att det är någon som har hittat en väg runt regelverket. Med hur en sele ser ut, eller hur man hanterar hunden vid en omstart och lite sådana här små saker. Så då. Och det är många tävlingsmänniskor som har varit en del av sporten. Så att... Och det är fortfarande samma diskussioner om tangle och slingshot. Ja. Fast det är egentligen om jag tänker tillbaka, så tror jag nog i princip större delen av alla hundar som gör en tangle bör ju egentligen ha en felsydd sele, för jag tror ju inte att det är så jättelätt för en hund som har en väl anpassad sele att man trampar. Jag vet inte. Jag tror nog att man kan nog anpassa sin hunds sele så att den inte får en tangle. Om man lägger manken till lite. Ja. Men 90% av alla tangles, det är ju att hunden backar.
Ja, Och selen knölar ihop sig och så stegar de ut och sen går de framåt. ja. Man kanske Så skulle ha att, du vet, som en sån här flexikoppel som ett förstärkt flexikoppel som vajern är, Ja, vet du, mm, som är ja men som en precis. vajer. Den rullar in och ut. Det kan aldrig bli en Nej, tangle då. Och nej. sen mm, har du en liten fjäder så att även om hunden springer i 200 så får den ingen tvärnit utan det blir en liten effekt. Så det skulle vara klart att man skulle kunna göra någon sån. Ja. mm, Men för det där är lite spännande just för just när det gäller Tangle är ju, ja, det är ju en fråga i sig, men slingshot är ju någonting som rent skademässigt, vi har ju extremt lite Ja, skador i sporten, men det som finns en mm, risk är ju vid slingshot skulle jag vilja påstå. ja. Är det något som, alltså historiskt, hade ni mycket sånt i början eller hur, och hur definierade ni det förr? Nej, jag tror nog aldrig jag har sett någon hund som har blivit skadad i det Nej. faktiskt. Och jag kan dra mig till minnes utan det. mm, Men visst, det kan ju absolut hända för det var ju en del hundar som var väldigt ryckiga och slitiga och snurrade runt och klämde in ben så man kunde säkert ha klämt testiklar eller skadat ben, absolut. Så jag tror ju ändå någon form av att det är en nödvändig regel för att skydda hundarna från skador. ja, Eh, Och sen är det väl, jag vet om jag kanske var med på den där regeln om tangle just att det ska ju bli det ska inte bli till hundens favör egentligen att det blir fel. Eller att det blir att att det ska ju vara en ganska neutral återställning. Mm. mm. För jag vet inte om det vart så jäkla länge sedan, men om folk drog nytta av att de fick en slingshot. Ja, Lära men dem det. det är ju faktiskt, det är ju så vid omstarterna nu. Alltså folk tar ju lika god tid på sig som de gör när de ställer upp hunden i första läget liksom. Så att, ja. Så den delen det är ju en av de grejerna som har tappats bort. Ja. Just det här vad som gäller vid omstart. Man kanske skulle Lite ha, grann. för att komma förbi regelmässigt så kanske man skulle ha 1 minut på sig att genomföra draget. Om det blir en slingshot får man gå tillbaka på samma tid. Då kan du inte stå där och gulla. Då blir Nej, man av med precis. problemet egentligen. Då Mm. Mm. vill du stå där och klappa din hund, då får du göra det, men då har du inte står mycket tid på för draget sen. Ja, Precis. Ja, ja, precis. Man har rullande klocka. klocka, ja. Effektiv Ja. tid på draget är 1 minut från det att man får godkännande från domaren. Ja, Liksom. ja men det är ju ganska enkelt. Om vi säger, vi tar tanglen till exempel. Mm. Ja, men det är ju ganska enkelt. När hunden är omkopplad, då går klockan igång. Ja, eller att den är igång hela tiden. Ja. För då får du Ja. ingen fördel av att du har en hund som Nej, gör nej. någonting fel. Liksom. Ja, Och du kommer jobba på de problemen. För du vill inte vara i den sitsen. precis. Ja. Ja, det var lite spännande. Det har jag inte ens tänkt på. Ja. Kul, Nej, Christian. inte överhuvudtaget inte. Och vi har ändå bollat det där ganska mycket. Den där var jävligt intressant. Ja. Mm. Nej, men där är det ju med reglerna tror jag att det finns. Vi har sagt i flera år att man borde ta ett ordentligt omtag och gå igenom allting. Men det är ett hästjobb som ni gjorde i flera år där i början. Det var många Fast det är timmar liksom, ni... man får ju vara de här 2-3 som brinner mest, så får man göra, så får man få medlemmarnas samtycke att ja, men det här tycker vi är bra. För att Precis. större delen skulle inte vilja sitta i 3-4 timmar och gå igenom alla regler, Nej. formulera och förändra. Så det är ju, alla har ju inte det intresset, men det är alltid bra att ha grupper som är intresserade som vill jobba för det. Och sen så får man ju rösta igenom det på eventuella årsmöten eller hur man beslutar det. Eller. Precis. Det är alltid bra, man ska ju aldrig vara rädd för förändring om det gynnar sporten eller blir bättre för hundarna eller en rättvisare match. Precis. Ja, det tycker jag var väldigt kloka ord. Men du, om du skulle ge lite tips till nybörjare eller de som håller på idag på det du kommer ihåg som liksom var de viktigaste puckarna liksom när du tränade, kanske framförallt plexi då, men även Brocco och turbo. Vad skulle det vara då?
Nej, det är att man har ingen brådska egentligen, men bygga upp en bra grundlydnad och en bra grundfysik, träna mångsidigt. Försök att inte överbelasta hunden för tidigt, utan se till att hunden ska tycka att det är roligt att träna, eller kanske framförallt den ska tycka det var roligt att vara klar och få ta sig selen och leka lite med sin favoritleksak eller få sin favoritmat eller något sånt. Att man jobbar för belöning, att det är hundens jobb att göra det som du vill, och när den är färdig med sitt jobb så får den det som den vill, sin frihet, det som är kul. Fan vad kul det hade varit att få hit Christian tillsammans med när Martin är här, Thomsen. Det hade varit jävligt kul. Spännande. Ja. Just saying. Nej, men jag tror bara liksom skynda långsamt. Ha inte så bråttom. Går det lite fel, backa lite. Det är ju ofta det som är problemet. Just det här prestigeförlusten. Har man tagit sig 5 meter bort så vill man inte gärna backa tillbaka och stötta hunden eller hjälpa hunden. Eller då totalt backa liksom i träningen och börja om med någonting. Det är ofta jävligt svårt. Så. Nej, och sen försöka alltså hitta duktiga människor kring det som du hittar och plocka pusselbitar ifrån, för att det finns ju så många olika hundtränare som man har fått som man har träffat genom åren, som man har tagit pusselbitar ifrån. Alltså det finns ju både sådana som är hundtränare som har väldigt mycket positivitet till hundarna. Och sen är det många som kanske har väldigt mycket krav och kanske inte så mycket att man har den här kombinationen av att man kanske har ett ganska så här balanserat liv med hunden. Att du bestämmer över hunden, det är inte så jävla roligt, men det gör som du säger. Men träningen är det som är roligt. Då har du den där belöningen och du är den där glada, den där roliga som hunden vill leka med, som den får maten av, den får det roliga. Det absolut bästa är ju när ens egen hund tycker att man är gud. Det är en bra egenskap, tror jag. Det är en jäkligt bra egenskap faktiskt. Hör du det, Hanso? Nej, men så är det ju, alltså den relationen. Tittar på en så här, kan jag inte få jobba lite? Ja, för fan, det är klart du får jobba. Exakt. Det är det man vill ha. En hund som frågar lite om lov. Kan jag inte få dra lite nu? Och för fan, dra på det. Nej, och sen är det ju sådär som nu jag som fick göra en total omstart och börja från valp. Det har jag inte gjort till 2011 eller någonting. Så det är många nya funderingar. Sen började man då köra lite. Martin Thomsen är ju tillbaka lite i sporten igen. Och när man tränar med honom liksom, det var så jävla mycket tankar som väcktes och funderingar och lite grejer man kan ändra på och tweaka och nej, så det är jättekul. Man kan alltid lära. Det första året med hunden så tror jag nog liksom man egentligen inte har någonting för att köra weightpull överhuvudtaget. Fokusera på de andra bitarna. Lekträning, lydnad. Kanske gå lite promenad för att bygga upp lite fysik med den. Göra den lite van vid motstånd och bygga upp lite grundkondition. Men hålla på och pressa hunden i den där, de är alldeles för spröda. Det är bättre att vänta med lite mognad. Det spelar ju liksom ingen roll. När hunden är 4-5 år, den ska vara bra i 5 år till. Precis. Och då... det där budskapet är svårt att få fram. Ja, men det är klart man vill. Det är ju lätt att säga. Man har ju varit där själv med unghundar, att man har börjat kanske lite försiktigt, men till slut så är det svårt att låta bli och se hur det funkar. Men det är ju lite så, om man då ska vara brutalt ärlig då. Alltså, alla som är i sporten idag borde tacka er som gjorde en massa misstag för att men sporten var ny och ni lärde er nya grejer hela tiden och ni visste liksom, utforma regler och la ribban. Jag menar, just det att sporten har ju blivit mycket enklare och det är liksom lättare att hålla sig borta från att göra de här misstagen. Ja, det tror jag. Alltså, det är ju bra att ha liksom folk som har lite erfarenhet kring sig
när man börjar att träna också, som kan man ändå vara med och rådgöra lite och se lite på hur hunden hanterar och vad som är lagom att börja lite med för vikter och vad som... Det är ju alltid bra, ska man börja som ny så tror jag nog liksom att det absolut bästa investeringen man kan göra, det är att åka 10 mil till en annan stad för att träna med några som vet hur det går till. Det gör det istället för att... Det tror jag är jätteviktigt. Det håller jag med om, att det är bättre att åka iväg en gång och få hjälp i början än att försöka harva på egen hand. Jag gjorde tvärtom. Jag försökte själv först. Som tur var så behövde jag inte åka så långt. Jag åkte 1 mil och sen så fick vi lite mer ordning och reda på torpet. Liksom. Men ta hjälp, det tycker jag man är tror ju bra. liksom att det är automatiskt där, typ att hunden vet vad den ska göra, att man bara sätter på hunden i sedel, så sätter man på en Volvo 740 och så kom igen, dra nu, kom igen. Men för att den tror att det handlar inte kanske så här, ja men hunden är absolut tillräckligt stark för att göra det. Men den måste ju förstå vad den ska göra och den måste förstå vad det är den ska göra för att få den där bilen att börja rulla. Och det är där man måste bygga upp den där känslan av att inte ge upp, utan att man fortsätter att gå framåt och hitta liksom teknik för att ta sig framåt med. Så det är mycket de här dragweight och grejer med lite kedjor och det tycker jag liksom, det är grunden. Och det är grunden. Och ut och få dem och verkligen känna på det och ha en sele. Eller ha lite belastning liksom. Så. Ja. Där kan man ju... Det är jättegulligt att se hundar springa omkring med en flaska bakom sig. Men i grund och botten så tror jag liksom att spara det där tills hunden kan det kommer inte att göra hunden mindre rädd när den är 4 år eller 2 år. Det är bättre än att lära sig de här grundläggande sakerna och lära sig gå i koppel och stanna på kommando och ligga ner tills man säger att den ska komma, eller att man liksom gör det där som är bra att ha. Precis. Fokus tycker jag ska ligga på det. Ja, allmänlydnaden är ju jätteviktig att ha som grund. Ja, det finns ju massor man kan göra med hundar. Agility eller massor. Höjdhopp. Ja, men verkligen. Vad heter det? Nu tappar jag ordet helt och hållet. Men träna mycket olika, allsidigt. Allsidigt, ja. Det tror jag också är väldigt, väldigt viktigt. Om inte annat för hundens hälsa överlag. Jag tyckte det var roligt när man körde lite skyddsträning, men jag tyckte det var skoj och någon liten bitarm ibland eller någon större bitleksak. Det tyckte jag liksom också var roligt, för det var ju liksom verkligen så här lite mer militär lydnad, lite så här roligt, och hundarna tyckte ju verkligen var roligt liksom. De såg ju inte som att de bet någon människa, utan de såg ju mer som att de hade ju ingen egenskap av att ge sig på folk, men de såg ju den där bitleksaken och de ville ju verkligen så här, fan den där vill jag leka med. Och det var så jäkla roligt att hålla på, men när man ändå hade hundar som lyssnade och man liksom kunde... Det är faktiskt sista minnet jag har utav dig på tävlingseko. Det var du, Plexi och en bitkudde nere i Lund. Bara slog mig nu liksom när du sa det. Bara, just visst fan. Ja, men vi körde jättemycket sånt. Det är verkligen liksom en rolig lek med hunden. När man verkligen kan styra hunden och släppa den. Och vi var även med polisen. Det var ju någon så här, de skulle göra nya lagar för en himla massa år sedan. Så skulle de göra lagar kring hur de ska hantera kamphundar när de omhändertar dem, polisen. Okej. Då var vi några med hundar. Det var väl genom svenska någon så här pitbullklubb som fick åka och vara med och köra deras, så här, de utformar ju en mental beskrivning som var ungefär som en koning, just för att de skulle kunna mentalt beskriva hundarna de beslagtog. För att utgå från beslut så utbildade de ju ett antal hundförare i Sverige, så sådana där grejer fick vi faktiskt vara med på den tiden, och det var jäkligt kul.
Och Wow, jag kan säga att de var ju jävligt förvånade på när de drev upp hundarna i sånt jävla driv och sen så hur man kunde få hunden liksom att platslägga sig Mm. kommando och sådär. Att de trodde ju definitivt inte att det fanns någon sån. Nej, precis. Nej. Så Ja, det måste varit Ja. jättehäftigt att Ja. visa det. Liksom Mm. att det är inte bara Men chefer som kan. polisen sa ju så här att i princip i regel kan du ha en hund som är som ett jävla lejon. Så länge du kan kontrollera hunden så är det inget som kan hindra dig från att ha ett lejon. Men kan du inte Nej. kontrollera lejonet så får du inte ha hunden. Så, Nej. Det är lite som Jäkla bra. det jag brukar säga om VP. Då är just att alla vill ha en massa jävla driv. Men kan du inte kanalisera det till något nyttigt så det är skitsamma. nej. Det är det verkligen. Mm. Jaha, hörni, vi har bara 1 minut kvar här nu så att det får bli de sista orden. Att man får ha ett lejon så länge man kan kontrollera det. Verkligen. Förbannat kul. Ja, helt underbart skoj, CK. Ja. Jag är jättetacksam för att du ville ställa upp och vara med. Och lycka till med din egen träning och allt annat du föredrar. Och vi får i ta livet här. en del 2 någon gång. Ja, precis. Ja, det får Ja. jag göra. Toppen, härligt. Tack så hemskt Ja. mycket och ha det gott. Och så hoppas jag att vi hörs längre fram. Ha det gott. Ja, det... Hej. Tack.